Hej allihopa och välkomna till en ny video. Så jag har nyss ätit middag. Ja. Och jag ligger lite slime här inne. Och makeup, alltså jag har inte kört på efter. Så jag tänkte göra det på videon om det har blivit så här bättre. Mm. Så att jag ska bara ut den och ikla dit. Så ja. Så här ser den ut. Alltså den är fortfarande så här. Blöt, eller vad man ska säga. Den är inte så här, vad ska man säga, blivit torr typ. Hoppas man ser. Så jag vill lägga lite Laila in. Ja, vad ska man säga? Ja, man är typ helt tyst. Man bara... Ja, men jag vill hålla på. Eller, nu har han kommit. Man bara, wow. Wow. Gud, nu vill jag sluta. Hej, Plago! Hej, Plago! Hej, Plago! Hur fin är det?